Tja allesammans, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Och som ni antagligen har sett på titeln så ska vi alltså reagera på lite allsvensk fotboll idag. Och idag är alltså dags för omgång 3 och vi startar det med en match mellan Häcken och Sirius. Och eftersom det inte var jättemycket alternativ för denna dag så är det alltså den enda matchen Häcken och Sirius som vi kommer att reagera på idag. Jag tror att det kan bli en väldigt rolig match. På förhand, på pappret kanske inte ser jätteroligt ut när Häcken som har förlorat de två inledande matcherna guldtippade Häcken ska man väl säga. Och ett Sirius som ändå har gjort en hyfsad start, kryss borta mot Norrköping och en vinst i slutet mot Halmstad efter Christian KK:s mål där. Så skulle det vara så att Sirius vinner den här matchen så är man 7 poäng. 7 poäng före ett Häcken och då så kan också övriga lag som Djurgården, Göteborg, Malmö och alla de här också rycka ifrån Häcken. Så om Häcken torskar den här då är jag väldigt osäker på om de verkligen kan vinna guld, alltså helt härligt. Och i videon där jag tippade allsvenska omgångar så körde jag faktiskt en 2-0 till Häcken här. Nu är man lite mer osäker på det resultatet med tanke på hur Häcken har inlett och Sirius som har varit bättre laget sett till poäng och resultat. Men någonstans kan jag väl ändå se att den här matchen skulle sluta 2-0 på ett sätt. Det känns verkligen som att Häcken måste visa nu vilka de är. Nu har de ju mött ett Halmstad borta, ett bra försvarande lag, hade väldigt väldigt svårt mot dem. Även ett Malmö som har sett otroligt bra framåt ut. Bra lag på sina sätt liksom. Halmstad som sagt bra defensiv, Malmö har bra offensiv. Sen så har vi ett Sirius nu som jag inte tycker har något bra alls. Alltså jättebra lagdel. Det är klart att de har ett helt okej allsvenskan lag, men jag tycker inte att de har någon lagdel som sticker ut eller någon spelare som kan göra kaos liksom. Christian KK avgjorde förra matchen för Sirius del. Kommer han kunna göra det idag igen? Tveka på det faktiskt. Sen har de Axel Björnström, de har Sugita som kan vara en avgörande spelare. Absolut, men det känns som att Häcken har mycket mycket mer spelare som kan göra de här avgörande momenten som gör att de vinner den här matchen. Så jag kommer att stå kvar vid 2-0. Och det är väl dags att Häcken håller den här nollan med tanke på att de alltid får höra att de har så bra defensiv. Och nu fick jag också höra för några dagar sedan att Martin Olsson, vänsterbacken som kommer senast från Helsingborg, kan göra comeback efter sin skada här mot Sirius, vilket gör att de får ännu mer offensiv kraft. Tänk han och Ekpolo på varsin ytterback. Tänk liksom han kommer ut på kanten, lägger ett inlägg till Jeremejeff som gör sin grej där inne i boxen. Så jag kan verkligen inte se hur Häcken ska tappa poäng i den här matchen. Så vi får se lite hur den här matchen nu spelar sig. Men jag kommer hålla fast vid 2-0. Jeremejeff kommer att göra mål, sen säger jag Tobias Heinz för att jag diggar han som fan. Jag har faktiskt inget mer att säga. Kommentera gärna vad ni trodde inför matchen så rullar vi in i dagens match mellan Häcken och Sirius. Glöm inte att prenumerera på kanalen och när du ändå är igång så kan du prenumerera på andra kanalen. Länk till den ligger ner i beskrivningen. 5-5. Tänk om Häcken fick torska den här. Nej. Torskar de den här, då har de Bayern borta nästa. Torskar de den, då är det jävla. Ja, då är det kaos. Då kan nog Almen få spark. Det tycker jag är bra. Oj. Åh, Hammar. Hammar självmål, säger du på det? Det borde vi få. Uff. Björnström kan se det in att hämta bajs. Galvan är bra spelat av Sirius och Christian kommer att spela. I mål. Fan, inte en enda hörna. Det här var inte riktigt vad jag hade tänkt mig. De har ju förtjänat det. De har ju varit bättre. Ja. Har vi ordning i SM-guld för att de inte har haft ut sig? Åh, vilken snygg. Vilken passning. Riktigt bra feeling på den alltså. Ja, det är snyggt. Oh. Oj. Nu. Åh, Martin. Oj, vad han laddar. Heinz var jättebra, men Olsson kan nog skruva. Nej, jag tror att det var. Ja, det ser ut som det. Han står som Ronaldo. Olsson med frisparken. Ja, han ska ta den, men... Ja, fast det är ju riktigt bra den. Det är långt ner. Han här mot den främre stolpen. Åh! Och det är Hammar!
Det var Hammar som försökte stöta in den. Oh, där står han. Oj, oj. Jävlar, vad smart. Oj. Åh, oh, vad smart. Oh. Försöker lägga mig bort. Strömmig. Kan inte Strand gå för att starta imorgon? Nej. Fan vad kul. Det kommer han inte göra. Det kan jag garantera. Då spelar jag första mål. Ska vi kunna spela på att han inte kommer göra något mål i år? Oj, också tre. Ja, de hade ju... Vad hade de? 7 kort. 8 kort nu. Och då 2 till 3. Nästa match. Ja. Bra. Han har gått in och bara tagit över. Ja. Oh! Åh, vilken boll. Skjut. Bort. Kan du få det tur åtminstone? Åh. Stöts. Hoppa, nu kommer det. Nej men hur fan. Oj. Nu. Vilken jävla save. Hur fan får inte den där. Vilken jävla skottläge. Oj, vad bra alltså. Om vi står i vägen, Heinz kan komma till en avslut. Men det är en jättefin räddning av David Mittanilsson. Bra. Nej, bra halvlek. Sista 10 var ju faktiskt en rätt bra. Ja. Vilket jävla skott. Han har varit grym den här jävla. Oj, oj, oj. Nej, jag tycker jag också. Oh, den där ska han hänga. Här kommer. Oh. Ja, men vad gör han? Hoppa. Han gjorde det senaste mot Sirius. Ska han göra det igen mot Sirius? Han bränner. Jag tror han missar. Kolla, och den där. Älskar den mål. Alltid ska han göra. Varför gör du sådär? Leo, Alexander Jeremejeff. Nej. Du hittar på det här. Ja. Jag tror det var en egen låt idag. Nej, bra. Jag har en fantasy. Och 4 grabbar. Och så får se att jag ska lite slita med. Vilket jävla skott han fick. Oh, vilken jävla skott han har. Och bra. Lindien lyfter in mot Hammar. Undan av Björkström. Ja. Hur tänker du där? Ja, precis. I det läget är det inte smart att skjuta från 35 meter. Nej. Slut för första gången någonsin besegrar Sirius. Det är besatt. Häcken åker ut. Tja la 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 la.